Moberg Pharma är ett snabbt växande svenskt läkemedelsbolag. Vi har egen försäljningsverksamhet i USA. USA är också vår största marknad med nästan 70% av vår omsättning. Vi säljer receptfria produkter idag och har den ledande produkten inom receptfria produkten för nagelsvamp. Och utöver det så har vi också en pipeline med två fas 2-projekt där vi snart får nya kliniska data som vi ser kan bli framtida storsäljare för bolaget. Q2 blev väldigt starkt, både i USA där vi hade en stark tillväxt och det var framförallt vår huvudprodukt där, Carasone Nail, som fortsatte sin tillväxt och vann ytterligare marknadsandel och hade 23% marknadsandel och den klart största produkten i USA nu. Och det vi lyckats med i USA är dels har vi ökat distributionen, så vi finns på mer än 30 000 försäljningsställen. Och sen har vi jobbat vidare med att segmentera marknaden och gjorde en del riktade marknadsföringskampanjer som var mot nya segment och där vi lyckades väldigt väl. Så vi fick väldigt fin respons och såg en tydlig respons på den här nya marknadsföringen. Också på distributörssidan så har vi skjutit fart igen. Dels Europa har börjat växa igen och det var efterlängtat. Vi har jobbat mycket med det. Och sen fick vi en fantastisk lansering i Kanada. Så när vi initierade, vår partner Paladin initierade tv-reklam och marknadsföringskampanjer från april, så gick vi direkt upp till marknadsledande position och fick väldigt fin respons i Kanada. Som jag nämnde så hade vi dels en väldigt fin utveckling i Kanada, men vi ser egentligen stor potential i alla regioner. Dels Nordamerika, Kanada, men också Europa där vi ser en möjlighet att växa ytterligare. Vi såg tillväxt under det här kvartalet och då har vi ändå bara börjat med att implementera de här nya. Vi fick ju ett förstärkt godkännande, en förstärkt indikation för produkten och det betyder att våra partners kan göra starkare marknadsföring och det tror vi kommer ge god möjlighet till ytterligare tillväxt i Europa. Sen är ju det som är superspännande är Asien, där vår partner Menarini gör väldigt stora framsteg och vi jobbar nu med att registrera produkten dels i Kina men också i 8 länder i Sydostasien. Och de gör stora framsteg där, så vi tror att inom ett år, så under första halvåret 2015, så kommer vi finnas på många marknaderna i Asien och det kan ge väldigt stora volymer för oss och bli en betydande del i Moberg Pharma framöver. Ja, vi har två spännande projekt i fas 2. Det är MOB 15, där vi hade fina interimsresultat och där kommer vi med finala data nu i september och det kommer bli väldigt spännande. Sen har vi Bupi, eller den här sugtabletten med bupivakain. Där jobbar vi med förberedande fas 2-studier. Vi har skickat in en ansökan och väntar på möjlighet att starta studien. Den kommer genomföras i Danmark. Där tittar vi också på vad som blir nästa steg. Har vi bra fas 2-data från den här studien så tittar vi också på möjlighet att förbereda licensförsäljning. Så man kan alltså börja sälja preparatet när det finns ett väldigt stort behov och det är ett säkert preparat redan innan registrering. Så då håller vi på att jobba med att undersöka möjligheterna för det.